Välkomna Sparpodden, avsnitt 271 tillsammans med mig Alexander Gustafsson och idag har jag med mig Peter Benson. Eh, hej! Tack Alex! Kul att vara här igen. Ja! Det var inte så länge sedan nu. Nej, det var det faktiskt inte. Nej. Men nu står vi inför ett nytt börsår. Ett helt nytt år. Ett helt nytt år, ja. men framförallt ett börsår. Det är det jag tänker vi ska fokusera på. Uh, vi kanske kan komma in på lite privata delar sen också. Men börsen. Uh, det har varit ett skakigt 2018. Ja, det så har det. Att, eh, Jag har en vision och ambition mm. att vi ska försöka råda lite bot på det här. Ja, lycka i, till! I, i kommande avsnitt. <laughs> uh, tack! Jag tror ja. att jag kan behöva det. Ja, <laughs> exakt. Nej, men, uh, vi, så här Peter, vad är din känsla? Vi börjar där. Vi får börja någonstans. Ja. Börsen 2019. Uff. Upp eller ner. Det är ja, den vanliga frågan. Du börjar frågan. i den absolut sämsta ändan här nu, ja. uh, Alex. Alltså, nej, men jag har ingen jättestark känsla, men, men om man ser liksom bara så här rita upp kartan ja. eh, och sen så vet jag inte riktigt var på den här kartan vi landar. Men då tycker jag så här. Värderingar, inte jättehöga längre. Kanske till och med lite låga beroende på vad man har på sig för glasögon. Och då är åtminstone låga om vi jämför med räntorna. Men, och vilka värderingar pratar vi om? De moraliska <här> värderingarna. <här> nej, nej, jag pratar om aktievärderingarna. P p tal för 2019 eller? Men, men, återigen, det, det blir lite vad du tittar på. En del gillar att titta på här tioåriga historiska snitt. Ja. Då är det inte jättebilligt, men det är inte heller särskilt dyrt. Tittar man framåtblickande närmaste årets analytikerförväntningar, då ser det på många håll direkt billigt ut. USA till exempel och, och i Sverige också säkert. Men är inte det för att man drar en rät linje på vinstutvecklingen? Jo, men det gör man ju alltid. Om du, om, du, säga, om du gör så att du i varje ögonblick tittar på vad säger analytikerna de kommande 12 månaderna och, och så tittar man då hur har hur den siffran sett ut liksom, 10-20 år bakåt? Då, då är det nu under snittet. Ja. Man kan ju ha mycket kritik mot analytikerestimat, men vi har inte själva tro att de är extra dåliga just precis nu jämfört med Nej. hur de har varit eh, tidigare. Så det att, behöver vi inte tro. Så att, så att, eh, menar, om vi inte går in liksom på, på decimalnivå så är det ändå så tror jag att värderingarna med de flesta mått mätt är ohöga. Okay. <laughs> Och de är, de är nog direkt låga om man tror på de här räntorna. Ja. Och det är ingen nytt det. Så har det varit liksom massvis med år nu. Att köper man in på de låga räntorna så är börsen billig. Liksom, tror vi att vi ska ha nollräntor där kring, då är det ju attraktivt med P 15 om vi bara mm. liksom, tittar grovt. Och, nu, och så har det varit massa bubbel då. Och räntorna ska upp och nu vänder det uppåt och, och Ingves höjer och, och, och Jay Powell, Fed höjer och, och, och man ska dra tillbaka stimulanser och hitta och, hit och, hit och, hit och hit. Men, men men dagsnoteringen då? Det kanske ändrar sig till den här podden sänds ut, men det är ju att det verkar inte som att de kommer höja så där så mycket. Liksom. De får ju lite motstånd nu när konjunkturen ja. vänder. Men jag ja. tänker också att visst, man har ju hela tiden kunnat spela på att räntan har ju fallit. Ja. Och Då har det varit väldigt billigt. Att den står stabil innebär också att det är billigt, men uh, vi har inte så mycket momentum i att den faller mer. Nej, men om du, om du har en peng och så undrar du var den ska vara investerad. Ska, ska jag amortera på bolånet? Det ger mig inte så himla mycket för det är lågt. Ska jag stoppa in det i obligationer? Det ger mig inte så himla mycket. Eller ska jag köpa aktier? Det, det, du är tillbaka i till det här TINA-resonemanget. Att ja. there is no alternative. Eh, om man köper in på räntorna och köper in någorlunda på vinstestimaten. Men man ska gå vidare i den här lilla kartan. Då, så att, eh, sen så, om vi tittar på den geografiska kartan så kan man ju fundera på Brexit, hur läskigt är det? Jag tror inte att det är så jätteläskigt. Det tror jag kommer hanteras med att pundet faller jättemycket om det blir en dålig Brexit. Mm. Eh, så att, eh, Kina, hur läskigt är det? Det är ju ganska mycket en svart låda, men det har ju folk tyckt varit läskigt i liksom 10, 15, 20 år av olika skäl. Råvaror, de, de, de investerar i massa konstiga saker som de inte borde bygga, skuldberg och vad det kan vara. Kina, Brexit och EMU är en annan sån här stor eh, faktor, tror jag, som, där det kan liksom bli dåligt. Och sen så har vi hela Trumperiet eh, med handelskrig och vad det vill. Liksom. Ja. Men ingen av de här tycker jag är så här super... Det är inte supertydligt att det ska gå åt skogen med de här sakerna. Eh, och då är jag tillbaka så här, ja, men det är ganska låga värderingar, det är ganska låga räntor. Så att, långt svar på din fråga är att jag tror att börsåret 2019 är... Hur det blir har jag ingen aning, men vår strategi är i varje fall lite så här. Proceed with caution. Okay. Ja, alltså men man, man, man ska ha aktier, man ska fortsätta investera, liksom leta saker hej och hå, men var lite försiktig. Liksom. Jag är på samma bana personligen. Mm. Jag är inte heller superpositiv. Det är ju ingen som är idag. Nej. Jag är inte heller supernegativ. Och det kan vara ett skäl att vara positiv. Det är ju faktiskt... Ja. Eh, jag såg att det var något sånt här förtroendemätning för mm. eh, hur många som tror på en stigande börs. Ja. Det var all time low eller väldigt... Var det, det? Intressant. Väldigt långt tillbaka low. Nu ja. refererar jag Ja, ja, ja men absolut. Men, men det var någon... Eh, men man har ju den generella mm. känslan i marknaden. Många tror på en negativ eller mm. väldigt neutral. Det är inte så många som är väldigt bullish. Varje fall. Nej, så är det ju. Och Det är ju ett skäl att kanske vara inte super-bearish i varje fall, kan jag tycka. Ja, men jag tycker att man bör lägga betoning på det, inte mm. super-bearish. Ja. för Det betyder inte att man nödvändigtvis måste vara bullish. Man kan vara lite contrarian, mm. jobba mot strömmen, men det finns så många faktorer som mm. pekar just negativt och det är det många liksom pekar på. Ja Uh, det de är den här uppskjutna bolånebubblan mm. och låga räntor som börjar stiga. Och, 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 och allt det där vi har gått igenom. Ja. Men, uh, men, men Kina, bara för ja. att liksom gå tillbaka ja. lite. Det oroar mig ändå lite mer. Ja. Nu börjar Apple vinstvarna, mm. Samsung har vinstvarnat. Det börjar tyda ändå på någon form av mattning, mm. ser vi. Ja, och den, den, det är en sån här sak som kan göra att, att det här lilla snacket om P-tal och räntor inte blir så viktigt. Eh, om, om Kina skulle så att säga brisera på något sätt här. Det här kanske är deras, jag bara spekulerar här, det här kanske är deras svar på handelskriget. Att liksom strypa efterfrågan där det, där det gör runt för västvärlden. Liksom. Det, det ligger nog någonting. Och så samtidigt hanterar man skuldberget. Vad vet jag? Uh, pratar vi för mycket engelska på den här podden? Eller? Bullish, bearish, tina? Det är så roligt, nu, uh, nu är vi tillbaka efter julledighet. Ja. Jag har Christmas. En... Christmas. <här> jag har en moster, jag vet inte om hon kommer lyssna på det här ja. avsnittet. Men hon noterade att jag använder väldigt mycket Engels. branschlingo. Ja. Estimat, och liksom, p-tal och ja, allt vad vi gidrar om här. Mm. Men jag tror att det är lite skärmen också. Jag tror det. Ja, men det är bra. För, vi fortsätter. För, för sådana som lyssnar. Man får, vi... får höra av sig om du blir för eländigt. For, folk får tycka till. Mm. Uh, vi kanske, jag har faktiskt också fått en som har hört av sig använder jag använder svängelska ord. Ja, ja. Uh, eller just det här engelska ord där det finns en, en översättning. bra översättning. Ja. Men i många fall så är ju de engelska orden mer relevanta. Ja. Alltså när vi säger hör av er under hashtag Sparpodden. Jag kan ju säga, hör av er under... Vad heter det alltså? ens? vad heter? det nu? Fyrkant någonting... Grillplatta? Nej, vad heter det? Fyrkant? Nej, men, ja, exakt. Ja, ja, exakt. exakt. Eh, Överstryksfyrkant eller ja. något sånt där. Just det. Sparpodden. Men det är ingen som kommer fatta. Nej, nej det är något att, inte, att inte gör det. Eh, men ändå kul. Jättekul när folk hör av sig och fortsätt höra av er till podden. Ni kan höra av er under hashtag Sparpodden eller ja. på Sharewill och så vidare. Och eller -spar på det. Eller -spar på det. Här. tyckte till vad ni tycker om det här branschlingot också. Ja, bra. men jag tror att det här kommer bli en lingopod Lingopod, bra. Var, var, vi? var vi i Kina eller? Jag tror att vi var i Kina, men ja. vi var på väg tillbaka någonstans. Så att ja. vi har en medioker utblick. Ja. Vi, vi har lite “proceed with caution”. Mm. Jag är också lite sådär, jag är inte tokköpande. Jag har jobbat ner lite enkla skulder. Jag, lite, lite skuld. ja, jag hörde det i någon tidigare podd här nyss, att du var skuld, hade, hade lite hävstång idag. Ja, men Jag gillar att jobba med lite kontokredit. Ja. Det är ju marginellt ja. för att bara få upp lite hävstång. Mm. Men vi pratar 5 av mm. eget kapital. Mm. Uh, och ligger lite mer likvid nu. Mm. Men, men Det är ju en form av och Vi har pratat många gånger tidigare om att det är omöjligt att marknadstajma. Ja, man förlorar ofta mer pengar i försöket att tajma än vad faktiskt korrektionen blev. Mm, just det. Peter Lynch tror jag var som sa det där på engelska. Men ja, det, just på det, just det Ja, just det. Det är något i stil med att det har förlorat mer pengar på att försöka tajma än på att... Den faktiska nedgången. Faktiska ja. Det är intressant. Men i det här läget, då känns det ändå som att... Det känns det som att det inte kan tokrusa. Vi ser ju lite tokrusningar. Men jag tror att man ska vara lite försiktig med dem. Det där är ju ofta sådana rusningar i sämre tider. Mm. Uh, dead Cat Bounce kan det heta, eller lite bear Trap eller Bull Trap och så vidare. Men jag vet inte vad skillnaden är på bear Trap och Bull Trap, men det är dåligt i varje fall. Du vill inte fastna någon av dem tror jag. Nej, <laughs> man vill det. Kanske, ja men det är nog, i vilket fall. I vilket fall. <laughs> man vill inte fastna i det. 2019 kommer nog definieras av ytterligare lite sådana här liksom rush och nedgång. Ja. Rush och nedgång. Ja. Vi såg ju ett, en försmak av det nu under oktober fram till slutet av förra året. Mm. När oktober verkligen eh, tog luften ur marknaden. Mm. Men eh, bra poäng att man kanske bör ha med sig den här väldigt negativa inställningen. Förr eller senare vänder det ju. Och den som är, är lite snabb och vågar vara lite optimist mm. kan ju komma in i ganska fina lägen. Ja, och, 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 man, många har någon slags mindset att börsen har gått väldigt bra. Nu pratar jag inte 2018 uppenbarligen, men liksom på längre sikt. Men, men jag tror du, får backa fem, alltså du kan backa fem år och, och du har i princip inte fått någon avkastning x utdelningar. Alltså index är på ungefär samma nivå. Mm. Du kanske har fått lite utdelningar, men de allra flesta människor har ju också haft kostnader och, och väldigt många missar ju index. Så det, kan, det är inte så att att, att börsen är så upptrissad egentligen. på det sättet. Däremot kan man tycka då kanske att konjunkturen är lite stark och det kanske är dags för en lågkonjunktur och vad är det med vinsterna? Och det är många, det, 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 eh, ja. Använder ni en sån eh, top-down-analys? Kollar ni konjunktur? Och Nej, konjunktur? inte alls. Inte alls. Vi, men, men man kan, ju inte, undgå och, och, man kan ju inte undgå att få en massa intryck. Uh, uh, men, vi, men vi är, vi är super uh, att vi går underifrån, letar enskilda bolag. Men sen har man ju alltid en idé om vad är det för typ av konjunktur? Vad är det för typ av sentiment? Om vi ska prata svengelska liksom. uh, och Det kanske vi kommer tillbaka till, men jag tycker det är oftast intressantast när det finns liksom någon slags extrem uppfattning om någonting. Till exempel nu fordonsindustrin eller uh, alldeles nyss då kanske krypto eller vad det kan vara. Liksom. Mm. Uh, Ja, det är de här, den här åsiktsförändringen. Är, är, är en alltså, när, när det är stor skillnad på åsikten, den marknadsåsikten och vad man själv tror är någon rimligt. Det är ju spännande att hitta sådana lägen. Ja. Så har... Det gör man inte alltid. Men ni men men har med den lite i periferin. Så. Men det är ju bolagen som är det viktigaste. Det är bolagen som är det viktigaste. Ja. Men för att förstå värderingen och vart den ska så måste man ändå tänka på var det är vi i konjunkturen? Vad, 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 vad kommer rimliga, normala investerare tycka det är vettigt att värdera det här till i olika scenarier? Liksom. Ja. Jag håller med. Jag tycker inte man kan förkasta makro. Det blir ofta enklare när man inleder sin mm. så att Man hittar ju bolag och det är lättare att förstå. Det är ju ett bolag och du läser ja. på. Makro, det blir liksom så breda penslar och mm. så mycket vaghet och så mycket lång, långa trender. Mm. Men det är ju ändå relevant i viss mån. Mm. Men ja, 80-90% bolag, 10-20% makro. Ja, men någonting sånt. Men, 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 men det är ju... Det är min personliga... Ja, men vi är någonstans där också skulle jag säga. Sen beror det på vad man menar med makro. Man menar, ska jag sitta och gissa på vad dollarn står i? Det håller vi på med noll. Ja. Men, men äh, sitta och fundera kring, äh, vad kan de här tjäna i en högkonjunktur kontra en lågkonjunktur? Det tänker vi på. Exakt. Förra året, industribolagen har ju gått jättedåligt. Mm. Och det är ju för att vi är sent i konjunkturscykeln. kan ja. man peka på. Ja. ja exakt, det kan man peka på. Och samtidigt så, äh, Ja men exakt, exakt. Eller vill du säga emot? Nej, nej, nej jag vill inte säga emot. Jag, jag drömmer om att säga emot. Nej, <laughs> nej men det är bra. Men vad, vad tänker du, på tal om industrisektorn då? Det, det känns ju som en ytterligare förlorad sektor under 2019. Ja. ja. Givet konjunkturläget. Det är också så ett så brett begrepp. Jag börjar bli lite trött på det. Ja, jag, jag, jag faller in så jättemycket under det. Är exakt, den. för det är, från liksom det, är ja. det är alltid från Boliden till Eriksson som är väldigt olika djur. Liksom. Ja, men, och så är det. Och eh. Men jag tänker också ordet konjunktur. Ja, konjunktur så. det också. Absolut, absolut. Man kastar in så mycket under det där. Ja. Man, man får ändå en uppfattning om vad jag syftar till. Ja, absolut. Och det är stor skillnad. Det finns ju inte en konjunktur. Utan, eh, om vi tar liksom bostadskonjunkturen i Sverige. Den är ju intressant av helt andra skäl än eh, världskonjunkturen drivet av Kina och så där. Sen så möts de på vissa ställen. Men, men, men det är ju väldigt olika saker. Vad var frågan? Vad tycker jag tycker om industribolagen? <laughs> äh, <laughs> Exakt. Ja, men det är ju också en himla brokig skara. Men Ericsson är ju inget industribolag. Nej, men de är ju ofta med i det här, liksom det här, den här idén att stora svenska framgångsrika exportföretag på något sätt. Liksom. Ja, men så ja. tänker jag. Ja. Jag tänker mer liksom basin Atlas, och sådär. Atlas, SKF, ja, just det. Vi, vi, Sandvik. Vi, har, vi, har, och, och, vi på SD Börsplus och även jag personligen har nog väldigt, haft väldigt svårt att ha någon stark uppfattning om de här klassiska svenska industribolagen. Vi är ofta i slags mellanläge, att ja, det här var ju bra, liksom, men det är ganska högt värderat. Och, och, så att, jag, har ingen stark, jag har ingen stark relation till det där egentligen. Eh, ska du ha en Sverigefond eller vi ligger nära index, då måste du förhålla dem till de där på ett annat sätt. Vi, vi har liksom passat ganska mycket på dem. Vi har skrivit om många av dem men, men vi har nog neutral på rätt mycket. ska Jag säga. Mm. Jag är lite frestad av, av SKF för det är så nedtryckt. Jag är lite frestad av eh, eh, Autoliv. Eh, också sjukt nedtryckt. Mm. Eh, är ganska skeptisk till Electrolux fast det är nedtryckt. Eh, vi har nog haft köp på Eh, Epiroc under en period men jag tror inte vi har det längre. Så att det är, vi har ingen enhetlig bild riktigt. Ska jag säga. Men vilka sektorer ser ni som de starkare då? Där det finns mer positiv mm. in, inblick? Ja, jag är väl lite sådär att... Eh, jag tycker att de intressantaste sektorerna kanske är de där det, där det, där, där det finns ett väldigt svagt sentiment. Alltså där, där, jag, jag tycker att det är väldigt intressant att fundera kring exempelvis Autoliv. Då. Ja. Vad ska hända med fordonsindustrin över världen? Och Det är ju en, en superhatad sektor, så den är ju väldigt svag och man kan inte förvänta sig någon liksom styrka av den framöver. Men, men det är så otroligt mycket inprisat av elände där. Ska det liksom vara p 5 på de här stora klassiska biltillverkarna. Ja, kanske. Och då, men, men då i vår syn, och vi gillar ju till exempel Autoliv, då, då tycker vi kanske att P8 på Autoliv är, är eller är det 9-10 kanske då, men eh, de, Autoliv så mycket högre än biltillverkarna, men fortfarande väldigt, väldigt lågt sett till dels vad de har presterat historiskt och sen jämfört med vad, vad, där, vad ett normalt bra bolag ska värderas till i de här räntorna. Eh, vår take är väl i princip att ska ni, ska vi, ska vi eh, jag, jag tror så här. fordonsindustrin är väldigt hatad redan. Den skulle kunna bli lite bättre. Sen så funderar vi ganska mycket på bank också. Men vilka delar ligger i Autoliv nu efter avknoppningen av Vioner? Vioner var säkerhets... Alltid allt säkerhet, men, men den ena är ju liksom Electronics, hette väl då innan avknoppningen. Lite förenklat kan du säga att det, det är eh, dumma produkter okay, <laughs> Dumma produkter i Autoliv. Autoliv. Ja. Alltså en krockhud, eh, någon så här ratt, eh, säkerhetsprylar, eh, CD, alltså, eh, saker som inte har massa intelligens inbyggd i okay, sig. Medan vi och ner ska vara de här liksom intelligenta grejerna som kanske bromsar åt dig så att det inte blir en olycka. Ah, okay. Men blir det en olycka, då kommer den här krockkudden tjonga upp. Och det började med, med trepunktsbältet. Mm. Så, att, så att de inte produkterna i Autoliv okay. skulle jag förenklat säga. Bra, ja. <laughs> Bra uppdelning. Men de har, ju liksom, de, de har ju över 50 procents världsmarknadsandel. Allting talar för att det här kommer att bli ett oligopol med säkerhetsprodukter och de är den ledande aktören. Analysen är mycket så här att med elbilar så kan nästan vem som helst börja göra en elbil för det är så lätt att bara köpa in komponenterna. Mm. Ja, det, om det är så så borde det stärka Autoliv för att de är en av de här komponenterna som alla kommer använda. Eh, för det. att det finns inte så många att välja på. Så att, Vi är inga automotive-experter men, men eh, vi tycker det är kul att kolla där det finns mycket eh, hat i luften. Om vi kallar ja. det för det Men ligger, är en av kritiken mot dem då, eller hatet, att nu ska vi programmera bilen också, och programmera bort de här säkerhetsriskerna. Det ja, det, är, det, det, ja, det finns, är du kritiker så kan du säkert lyfta fram det, men jag tror att det ligger sjukt långt borta. Jag tror att det första som kommer hända när det kommer sånt här självkörande och mer intelligens, då kommer du ju, då kommer du ju av bara ren självbevarelsedrift ladda på med massa säkerhetsgrejer för att säga att vi har allt. Du kommer inte det första du gör spara in på några dollar i, i säkerhetsprodukter. Nej, Det är nog en dum idé. Så man kommer att behöva dem även när robotarna tar över? Absolut. Under en lång övergångsperiod så kommer man ju ha det för att liksom hålla nere risken för stämningar och dödsfall och, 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 och inte minst få kunden att känna sig trygg. Ja. Um, för att det är bara nytt och ovant. Och då, det första du gör när det är nytt och ovant är ju inte att ta bort säkerhetsåtgärderna tror jag. Nej, det okej. Okay. makes sense. Makes sense. Uh, men så, alltså det är vårt lilla take pout och liv. Och sen så är väl hypotesen att varför har de fallit så fruktansvärt mycket? Ja, men det är väl antagligen bara för att folk tar fram en sån här screening över fordonsrelaterade aktier och då ser man liksom BMW, p 5 Autoliv, vad håller de på med? Ska det vara p 10 verkligen? när vi säljer dem. Mm. Och Sen så säljs det ut ur massa ETFer och, och, och indexfonder. Och, jag menar, det, det är en hatad sektor liksom, som de är med i. Ja. Väldigt förenklad bild av börsflöden. Men, ja, men, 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 men på marginalen så är det ofta inte så, så här, liksom, Frågan är så här, varför? Eh, vad är det som styr marginalköparen eller marginalsäljaren? Och då tror jag det kan vara ganska mycket så här, stora flöden När man bara bestämmer sig för att vi vill inte ha europeiska banker eller vi vill inte ha fordonsrelaterat. Nej. Men det kan också vara bra att ha med sig nu, tänker jag, i sådana här lite mer negativa tider. Mm. På tal om dumb money. Mm. För nu har vi ju haft under kanske en tio år en kraftig tillväxt av indexfonder, ja. eller indexprodukter, ja. både fonder och ETFer. Och det där är ju passiva pengar som ska in i bara liksom tre börs. Och när det faller och, och de har liksom... En indexinvesterare har tänkt att jag får börsen och det går mm. upp 8% per år. Mm. Så går det inte upp längre. Mm. Så börjar man plocka ut den där pengen. Mm. Och Då börjar det ju liksom säljas av bara för att ja. det säljs av andelar. Så det finns nog lite den där eh, triggen av att eh, utflöde av så kallade dumma pengar mm. kan fortsätta och kanske till och med eskalera om vi får ytterligare lite nedgång mm. för att man blir rädd och de säljer av sina mm. produkter. Och jag, tror, jag tror det extra farligt är de där flödena när du har om vi tar som ett exempel, Tesla till exempel. Mm. Då tror jag det finns massa sådana här produkter eller ETFer eller fonder som... som eh, marknadsföring är i princip så här eh, clean tech eller nästa generations automotive eller någonting sånt där. Och då tror folk när de köper att de köper någonting riskspritt och brett. Ja, Vi köper en korg. Jag tror på den här trenden. Jag tror på megatrenden. Mm. Men sen kanske det underliggande så kanske det är liksom jättemycket Tesla och sen när, när, när hypen går ur. Då för att de har så, stor börsvärde, så, ja, då har så stort börsvärde. för De har så stort börsvärde. Amazon, att... Apple. Ja, äh... I, I andra typer av produkter. Exakt. Men jag tänker att du har, du har ett stort tema ja. som folk går igång på. Men de, de, <coughs> Du plöjer in massa pengar i ett tema och lika snabbt som du kan plöja in dem i ett tema så kan du också dra tillbaks dem Just det. När, när det blir kallt. Och Ju mer så att säga, hype det är i de här temana desto farligare är det om du är i den här en, en, en stor aktör där. Liksom. Och tema skulle ju då kunna vara ett cannabis eller cleantech eller AI eller någonting sånt här självkörande bilar. Sånt här som finansbranschen tycker är kul att göra en produkt kring. Ja. Uh, och där, där finns det ju vissa som uh, kan ligga. Liksom. Ja. Ja, och Den är bra med sig också, Temainvesteringar och mm. Exakt det här att man köper ett tema och sen så bara ändrar man sig. Ja. Då blir det lite flöden på det också. Ja, och, och, och jag menar, ju hetare temat, desto läskigare det kommer det vara när det, när det faller, för då ska alla de här produkterna, då ska alla avveckla allt. Det, här, eh, så att det, det har nog drivit... Eh... Och det är vad vi har sett i techsektorn, i amerikanska techsektorn. En påbörjan skulle jag vilja påstå. Ja. Med Apple eh, som faller och har fallit ganska, fallit ganska mycket sedan, säkert oktober. Mm. Eh, Amazon börjar mm. också trilla ner lite, men har faktiskt nu har du klivit upp och blivit det största bolaget. Just det. Före Apple. Just de... Just det. Jag, jag har inte kollat sista, sista veckorna faktiskt, men de, de har ju kommit in ordentligt sen, sen sina respektive toppar. Exakt, men värderingarna är ju fortfarande ganska upplåsta, åtminstone mm. på en Amazon. Och... Ja. ja absolut, om du har de här traditionella eh, nyckeltalen att du vill ha vinster i bolagen och det, det tycker väl jag att man ska. <laughs> det känns ganska rimligt. Det känns ganska rimligt. Men å andra sidan, här bygger man någonting men Någonting nytt, men man har gjort det så länge nu. Det kan ju inte fortsätta i all evighet. Nej. Världsdominans. Nej. Jag vet inte. Ja. Nej, jag... jag, jag det, det... De kommer ju aldrig igång här i Sverige heller. Nej, men för mig är det liksom en, en... Jag har ingen stark position kring vad jag tycker om de där aktierna. Det är uppenbart att det är helt fantastiska, grymma bolag. Och sen är frågan, ska det vara värt liksom p 30 eller P... 15 eller P80. Men, men det ska vara ganska högt värderat. Det tycker jag. På 15 skulle jag tokköpa dem. Det skulle jag också göra. Men nu pratar vi ju 150. Ja, återigen, jag vet inte riktigt vad, nu jag är vet jag inte jag... vad vi pratar om. Där, för att, för att det, om du tar sån här, eh, Google och Apple till exempel. De är ju rimligt De är inte värderade. så himla högt värderade. Nej, det är de inte. Och Då blir det en liten betraktelsefråga. Vad är det här för djur? Ja. Eh, men varför att Amazon, och Netflix och mm. Facebook? Ja, men Det är en helt annan sak. Ja. Eller Spotify eller alla de här. Men det är ju en sån risk som jag tror att man behöver extra koll på under 2019. Techsektorn. Ja, verkligen. Så. Den har ju börjat dra ner och ja. drar ju ner världsindex ja. och drar ner våra pensionsföljer ja, i smån. Just det. består ju av världsindex. Verkligen. Ja, men jag, jag, tror, jag, jag, jag tror, det tror jag alltid på, men jag tror inte minst på det inför 2019, att man ska fundera kring Ska man ha spekulativa investeringar och dit skulle jag räkna de här Netflix och Amazon, så ska det vara sådana som inte har så supermycket optimism redan inbakat. Basecase kan inte vara att de tar över världen på två år. Utan att basecase i värderingen kanske är att det finns en liten chans att de lyckas på 20 års sikt. För då kan de överraska positivt. Ja. Och då tror jag väl att Amazon över 2000 dollar Ja, då ligger det ganska mycket förväntningar. Mm. Men, men neråt, inte vet jag, eh, 1500 då kanske det blir intressant. Ja, vi får se. Vad har vi mer för spännande bolag? Vad kollar ni mer på? Eh, SVT Nej, Plus? Vi, vi, vi tänker ett mycket på finans också, på samma tema som fordon. Att, banker att, tänker du specifikt? Eller vad? Ja, men banker. Det är ju ja. den stora grejen på något sätt. Och, och, då, då, och Där tänker jag lite samma sak, fast, fast tvärtom då, från Autoliv. Att du har en... Att du har en den breda bilden, banker i USA och särskilt Europa, är ju värderade. De handlas under substansvärde. De har jättedålig lönsamhet. Särskilt i Europa är ju lönsamheten kass. Det bästa bankerna borde göra i Europa är ju egentligen typ att, att, att montera ner sig själva. Mm. Jag menar, om, om, du, jag menar, om du har Deutsche Bank ja. som handlas till, jag tror det är, 0,3 gånger substansvärdet. Skulle vi kunna istället bara stänga ner den där banken och få ut det substansvärdet så skulle vi göra 200 procents vinst. Mm. Och, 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 kontentan är att du har, du har en sektor i Europa som är superhatad och sen så har du våra svenska banker som är billiga på P p 10 liksom slarvigt och du får kanske 6-7 procents direktavkastning. Det är fantastiskt, men ganska dyrt jämfört med bokfört värde på de här tillgångarna. Det är mm. kanske 1,7 eller något sånt där beroende på vilka du tittar på. Vi gillar ju Swedbank mest, men vi gillar ju, SE-banken är bra och Nordea är jättebilligt och Handelsbanken, är... Jag menar, så dåligt är det väl inte ändå. Men eh, hela idén är av att i Sverige behåller man ändå lönsamheten ganska väl och kanske kan även få upp den då om ränteläget återhämtar sig lite mer. Nej, men Idén är väl Eller... att, att det här är ett område som är väldigt hatat. Eh, jag, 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 så här, jag sitter här och, och, och säger att jag inte vet. Jag säger bara att vi är väldigt intresserade av den här sektorn för att jag tycker att det är intressant. I ja, Europa är det väldigt hatat. I ja. Sverige är det inte superhatat. Eh, det, det, svenska banker värderas ju till en stor rabatt jämfört med övriga börsen, men en stor premie jämfört med sina bröder och systrar i, på kontinenten. Eh, och... Vi har väl haft någon hypotes att vi tror att bankerna, storbankerna kan sänka kostnaderna snabbare än de kommer tappa intäkter. Mm. Så att, så att man, behöver inte vara, man behöver inte tro att de ska ta marknadsandelar, för det kommer de inte att göra. Man behöver inte heller tro att marknaden ska växa. Eh, för att, den kommer ju växa i att vi använder fler finansiella produkter och tjänster, men, men sådana som Nordnet och andra kommer ju pressa priserna. Mm. Så, så Kakan kan man inte växa och de kommer inte ta marknadsandelar, men, men jag tror att de kommer kunna ta ut kostnader i minst samma takt som intäkterna faller och då fortsätter de att generera jättestora vinster. Ja, I min, det är vår liksom ful-bus-ful-analys. Ja. <laughs> jag gillar den ändå. Ja. Men jag, har, jag har lite samma tanke kring bankerna 2019. Fördelen är ju just eventuellt stigande ränteläge. Ja. Det skulle ju gynna. Nu kan man äntligen få lite lönsamhet mm. på räntenet, Ja, Räntenettot har ju varit positivt. Mm. Uh, men på pengar hos banken. Mm. Haken är ju då om bolånemarknaden nu får lite mm. mer än pyspunka, mm. för då slår ju det på lönsamheten mm. i banken. Ja, men, men, det, men det är det... så lång, långa pengar så att de har ändå lönsamheten där. Ja. Men det kommer inte bli så mycket nya. Ja, jag, jag, är ju så här, jag är ju väldigt cynisk. Jag tror ju att eh, eh, det kommer ju bli någon slags smärre revolution om, om det går så långt att en vanlig medelklasslöntagaren får riktiga problem med att betala bolånet. Mm. Alltså, och Vi har ju bara papperspengar. Vi har ju ingen guldmyntfot eller någonting sånt. Där. Så att, så att, då tror jag att, att, så att säga systemet, om vi, vare sig vi pratar om EMU eller Sverige, eller så, då kommer man se till så att man håller det här flytande. Det är inte friskt och det är inte bra. Men, men jag tror ändå att alternativet är värre. Alternativet är värre liksom. ja. Man är för skraj för sådana här... Ingen vill ha en ny Trump eller en eh, Marine Le Pen eller sådana här saker. Och, och Sättet blir att hålla folk någorlunda Ja, men, sk skulle du köra så här superhård räntepolitik och dra bort ja, ränteavdrag och... och hålla på med det här. Då kommer ju, det kommer ju bli jättemycket jätte frustration kring det. Liksom. Ja, Gud ja. Eh, så den, är ju, den det, får jag, inte ske. Nej, så, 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 systemet vill i någon mening hålla uppe bostadspriser. De kan falla 10 procent, det är fine. Liksom. Men, men det får inte krascha. Liksom. Och räntorna kan inte heller bli liksom, jätte, jätte, höga för det, det kommer inte heller funka. Och, Uh, och det tror jag gäller Europa också. Jag håller med dig helt och hållet. Men uh, jättehöga kommer de inte bli. Nej. Men de skulle ju kunna stiga lite. Räntekostnaden är ändå en relativt liten mm. del av hushållets mm. utgifter. Mm, absolut. Och det är ju tack vare att den har varit så låg. Ja. Då har man ju bara spenderat pengar på annat. Ja. Uh, så det kan ju bli... Men i vilket fall kommer det slå negativt på ekonomin i sin helhet. Mm. Ja, Konsumerar vi inte det så, ja. och behöver betala mer ränta så då konsumerar vi inte. Mm. Nej absolut. Jag... Ja, det är ju en knivsax ja. som Riksbanken sitter i. Ja, de? de, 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 de. Liksom bankerna går... Jag säger inte att är... vi är inte är superbullish på banker, liksom. men, men, men det, är det är ett spännande område tycker jag. Ja. Och, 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 och förväntningar och annat är rätt låga. Liksom. Exakt. Och fortsatt, fortsatt lönsamma, god utdelning. Ja. Så ja. banksektorn kan vara bra att hålla ja. lite koll på. Problemet med banker är ju att det kan liksom smälla till att du helt plötsligt förstatligar någon bank någonstans ja. i Italien eller vad som helst och då ska hela sektorn ner 15 procent. Bara sådär. Och vi ser vad som hänt med Danske Bank och sånt där. Så att, så att risk, risken i att äga bankaktier är inte alltid så överblickbar som den är i att äga något vanligt industribolag. Nej, så är det. Och Många som tänkte när Danske föll mm. var ju att det är Danske Bank, mm. i Danmarks största mm. bank. Det borde ju snart återhämta sig, men det är ja, vi får ju svårt se att det. utvärdera risken. Det har ju ja. fortfarande inte fått den återhämtning man hade förväntat sig. Nej, Man vet väl fortfarande inte vad det här kommer att kosta dem. Nej, äh. men jag tror nog att de börjar de borde ju vara någorlunda medvetna om att de behöver avvara pengar. Och... Absolut, ja, men, det, det, det. Men, men man skulle vilja ha det ingafflat om det kommer att kosta Eh, liksom 50 miljarder danska eller 5 ja. eh, eller 80. Liksom. Ja. Och, lite är det väl ingafflat men, men, men det är fortfarande stor osäkerhet där. Jag tycker det var intressant också i Sverige, vi såg eh, Hoist Finance. Mm. Som ju, där Finansinspektionen eh, bara bestämde sig för att eh, det ni håller på med, vi eh, ändrar riskvikterna här med väldigt, väldigt mycket så att de helt plötsligt gick från att ha väldigt starka finanser till att ha väldigt svaga finanser över en natt bara. Ja. Och den aktien, den kollapsade ju. Ja. Och De vill ställa in utdelningen och ha liksom något krisprogram på gång i princip för att lösa det här. Och det är bara för att det är liksom ett administrativt pendrag. Ja. där Finansinspektionen säger att er verksamhet tycker vi har risknivå X och inte det ni tyckte tidigare. Ja. Och Det finns ju en överhängande risk bland de här nischaktörerna. Mm som har kunnat vinna ganska mycket ja. mark. Ja, absolut. Ja. Men regleringen är ändå ganska... Man har ändå jobbat med en regleringsvåg, så man borde nog vara ganska inställd. Men, mm. ja, nej, men om så sådana det. vindar. Jag lägger ingen värdering liksom, det, det är bara, bara att är konstatera att finansiella företag det kan verka stabilt, men helt plötsligt kan det komma en sån här ganska chockartade grejer liksom, från ingenstans, vare sig det är estnisk penningtvätt eller FI som ändrar riskvikter och annat elände. Ja. Men, men, men det är, jag tror också att det är en intressant sektor att följa under 2019, för du har hela kopplingen till EMU. Blir det liksom värre i Italien? Vad händer där? Det där kommer det där kommer märkas jättemycket i europeiska bankaktier och då, igen, och då med liksom spridningseffekt också på svenska bankaktier. Mm. Ja, men det är bra. Mm. Börsen 2019. Mm. Vi, vi får se vad det blir av det här. Det får vi se. Det är lite lätt positiv, but cautious. Jag är lite lätt neutral, negativ, and even more cautious. Du är det? Ja, okej. Okay. Men, men är du retreat with korsen om jag är ja, jag får... Äh, Kanske, nej, inte retreat, men uh, stand, ja. still and, uh, stand still. Ja, men det är bra. Look, look around bra. and see if you can ja. find anything. Vad, um, um, vad, vad gör spararna nu? Vet man det? I, jag har, har det varit mycket utflöden och sånt där? Eller? Nej, men det är generellt sett handlar man på mm. i de här dipparna. Men det är ju för att... Det är, det är billigare nu. Mm. Men det, är inte någon, det var ju handelsrekord i oktober. Då var det väldigt mycket aktivitet. Men det är inte, man märker ju inte någon sån här radikal förändring. Nej. Vi, vi har faktiskt börjat se lite marginell ökning mot räntefonder. Ja, intressant. Men det är ju liksom ja. marginell. Ja. Det är fortsatt mest köpt i, i aktiefonder. Ja. Om eh, man tänker på ganska breda liksom mm. index Just placeringar. Ja. Investor var mest köpta under förra året. Mm. Så att eh, det lockar mm. i, fort, fortfarande. Ja, det är intressant det där. Att det, det, som vi sa ju tidigare, det finns, det finns inte så många som är super-bullish, men, men det är ändå ganska mycket. Det köps en hel del där liksom. ja, Men Det gör ju det, men det är för att det inte finns något jättetydligt ja. alternativ. Sparkontot existerar ju inte riktigt. Nej. Du kan inte jämföra det med börsen. Räntefonder, nej, inte heller sådär jätteattraktivt. Mm. Några som då kanske vill hålla lite hårdare i portföljen svänger över lite till räntefonder. Mm. Uh, men annars så... Det är ju, för de flesta är det ju rimligt att sitta kvar eller köpa mm. på sig. Nu. Mm. Håll det långsiktigt. Ja, nej, men Det är som vanligt. Det är ju mer ett individuellt beslut än ett eh, marknadsbeslut om man ska köpa eller sälja aktier. Ja. Uh, men, men de flesta har ju kanske ett läge där de inte panikbehöver pengarna. Och då, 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 då... då ska man passa på att dippköpa lite. Ja, det behöver inte vara fel. Nej. Långsiktighet lönar sig. Mm, det tror jag också. Avsluta med lite floskler. Ja, exakt. Bra. Ska vi avsluta nu? Är det det ja, jag, säga? Nj, men jag tror att vi har pratat på i en ganska lång tid. <laughs> ja, men, men vi, vi, Det är det som är grejen, Peter. Du, vi kan ju prata i all evighet. Ja. Det kan vi verkligen. Äh, av respekt för lyssnarna. <laughs> Så jag hoppas att de har fått äh, kanske lite mer förvirring om börsåret, men kanske också några nya tankar mm. som de kan ta med sig. Det bra det. Och det var vi skickar med er i alla fall. Och Sen får ni ju som sagt kommentera branschlingo och svängelska Och Det har jag också noterat. Jag, jag brukar ju ha såna här... Eh, när jag säger... Jag, jag, tidigare skulle jag säga rävsax, men jag sa någonting knivsax. Ja, jag gillar det. Jag säger ju såna här grejer. Ja, det är som Refat El-Sayed. Han pratade om... I, Vi simmar alla i samma båt. Simmar alla i samma båt och gravade hundar. Ja. Och... <laughs> Ja, jag gillar det där. Ja, det är bra. Du är Nordens egen Refaat. Ja, jag tror, jag tror Ingen jämförelse sig övrigt. Tack för den. Peter, fantastiskt kul att podda med det. Tack Alex. Och Jag säger tack till er lyssnare. Vi tack allihopa. Vi ses och hörs igen nästa vecka.